vad som hände den här dagen på eftermiddagen. Det gör så gärna. Jag vill öppna mig och be om ursäkt över att jag tar tingsrättens tid för det här målet. Det är lite genant, men precis som jag sa till konstapeln i det, när jag träffade honom vid första tillfället, så var det för att jag hade fått en blivit varskod om att om man blev dömd för någonting så här, att man inte har någon försökt mobil eller så, att de kunde ge sig på, eller de i det här fallet, att man då någon kunde, det juridiska kunde ge sig på ens vapenlicenser. Så jag, det var därför jag inte bara sa här, klart, ta pengarna så drar vi liksom. Och ja, därav lite ursäkt för att vi är här. Jag åkte, jag var och handlade en bil i Norrköping, vilket jag gör ganska ofta. Åkte från Norrköping, tog väl den tiden att stanna på några ställen där jag brukar stanna. Jag filmar ganska mycket, så att då hela den här färden dokumenterades och sen lades upp på ett socialt medie. Och det var några hundratusen som kollade, och det är en sån här grej som jag gör återkommande när jag köper de här bilarna. Så det var lite så här showgrej. Ja, och sen drog hem, och som vanligt blev jag stoppad när jag kom in i Stockholm. Du vill stanna till lite när du ger dig iväg med bilen och kör mot Stockholm. Finns det en skylt, registreringsskylt fram på bilen då? Jag skulle ju, så här, jag tycker inte man ska fara med osanningar, och därför tänker jag inte göra det heller. Jag kontrollerar inte det. Det var inte så att jag gick igenom bilen, så jag gick in i butiken, köpte bilen och drog. Ja, och så du inte mer än så. Sen är det inte så att jag inte känner till att på väldigt många sportbilar, eller kanske nästintill alla som du handlar direkt ifrån ursprungslandet, de tillverkas ju inte med skylt ifram. Sen om det satt någon där eller inte, det kan jag villigt erkänna att det kontrollerade jag inte, som man självklart ska göra när man handlar en bil. Tack, åklagare, frågor, för jag tror att vi är där nu. Varsågod. Mm. Varför kontrollerade du inte det då? För att jag är en slarver av Guds nåde. Okej. Okay. Trots att du brukar kontrollera det så gjorde du inte det vid det här tillfället? Trots att jag... brukar kontrollera det så gjorde du inte Nej, det vid det här tillfället. Jag brukar verkligen inte kontrollera det. Jag vet att normalt sett varje gång du sätter dig i bilen så ska du gå en sväng runt bilen för att titta att allting är som du ska. Jag utgår ifrån att åklagaren självklart gör det vid varje tillfälle åklagaren sätter sig i bilen, men jag gör inte det. Och det skulle jag nog hänvisa till att jag då i det här fallet är en slarver. Okej, okay. Och vart köpte du den här bilen då? I Norrköping, var var det någonstans i Norrköping? Jag köpte den på Olofsson Auto. Och både köpet och färden är dokumenterad. Mm. Hade du sett den här bilen tidigare då, eller innan du befann dig i den här butiken? Det hade jag inte. Okej. Okay. Det kan ju hända. Jag har ju sett modellen förstås. Jag vet ju hur modellen ser ut. Ja. Men när du var där i butiken då och bestämde dig för att köpa den här bilen, vad hade du gjort för kontroll av bilen då? Det man kan göra, och det här kan ju låta lite speciellt, men jag har väl köpt ett 20-tal bilar ifrån den här bilhandlaren. Jag brukar ha omröstningar på sociala medier, vilken bil, och så får tittarna välja vilken bil jag ska köpa. Mm. Så det blir lite spontant, och det kan ju låta lite speciellt för en sån här bil, men det är så jag brukar göra. Så det finns ingen liksom efterforskning på vilken bil jag handlar, utan jag åker dit, handlar en bil för jag tycker det är mysigt, och sen så åker jag hem med den. Och de 20-tal bilar du har köpt på det här stället tidigare, har de varit försedda med registreringsskyltar fram till? Inte alla. Det är ju, en del har haft det och en del har inte haft det. Bevisligen i efterhand. Efterhand har du förstått att andra bilar än den här aktuella bilen? Nej, både då när jag har sett på en del bilar har jag tänkt på det. Och en del bilar har jag inte tänkt på det. Jag har inte för vana att gå runt och kika. Det är inte bilar som är speciellt rostiga som man går runt och gör såna här däcksparkarkontroller riktigt. Mm. Och du nämnde ju där att du hade dokumenterat stora delar av färden tillbaka till Stockholm. Har du sett i efterhand på någon dokumentation om det? Det finns, det ligger uppe. Vi kan titta på det. Ja, men jag menar, har du sett då att bilen har varit försedd med en registreringsskylt fram till? Nej, den filmen som är så pass, vad ska man säga, väldokumenterad, det är ju när konstapeln har stoppat mig och vi har ett samtal, och då filmar jag när konstapeln går fram och tittar fram på bilen. Och då ser man med all tydlighet att det inte sitter någon skylt ifram. Mm. Har du hittat någon skylt eller efter det här?
Det här är ju beställning. Så ska du, det finns ju, sist jag fick skäll för att jag inte hade någon skylt, så var ju där en skylt, men den, då tyckte man att det var fel sorts storlek. Det ska finnas en specifik Europa-modell av storlek på skylten för att den ska vara giltig. Den skylten som konstapeln då iakttog tyckte man var för liten. Ja, men om vi tänker på det här till... Nej, åklagaren, precis. För oss tillbaka till saken och tänk vad det är som vi ska pröva. Precis. Japp. Yep. Mm, hade du sett någon registreringsskylt vid det här, kopplat till det här? Ja, det fanns en registreringsskylt i bilen. Mm. Man får ofta fler, när man köper såna här bilar så har du ett alternativ. Du kan få en klisterlapp eller du kan få någonting till bilen. Mm. Och i bilen, och oklart om det var en tysk registrerade skylten eller om det var det man kallar för sportskylt i bilen. Mm. Men den sportskyltar har jag ju fått lära mig att de får man inte ha för de är för små. Och tysk skylt, den, det är ju den gamla skylten, så den ska man inte åka med. Okej, jag förstår. Och det här med att du ska ha hållit mobiltelefonen i handen då, när du har kört bilen. Minns du att du gjorde det? Jag kan inte dra mig till minnes att jag satt och pratade på telefon. Men däremot har jag en stor respekt för polisväsendet och de konstaplar som finns. Så att är det en konstapel som har sagt att jag pratar i telefon så har jag ju gjort det. Varför skulle han hitta på en sån sak? Men det är inget du minns här idag? Att du har hållit mobiltelefonen har i handen när du har kört bilen? Jag har hållit telefon i handen vid otaliga tillfällen. Ja, när på Normala strand då den här dagen? Nej, det är just vid den sträckan kan jag inte, med all respekt för åklagaren, minnas nu om jag höll en telefon i handen. Däremot så kan jag villigt erkänna att jag vid otal tillfället i livet har gjort det. Så det är inte alls omöjligt. Och har polisen sett det? Så varför skulle polisen hitta på en sån sak? Crimecrime.se. Polis är det bra. Jag har inga fler frågor, tack. Har försvaret någon fråga? Ja, någon kort fråga här. Angående skylten. Vad jag förstår så det fanns... bilen var utrustad med, någon, med reservskyltar. Det fick du med när du köpte bilen, om man säger så. Ja, det var inte någonting jag frågade efter, utan den låg i bilen. Ja, så den såg jag vid... Det var ingenting jag hade reflekterat över tidigare. Och det brukar vara så att man får lite extra skyltar med. Om du får med en skylt som man inte rekommenderar. Den som är snygg men som inte är enligt... Ja, vad kallar man det? Den är lite för liten. Den är lite mindre än de traditionella skyltarna. Och vad var det för bil du hade köpt? Det var ingen vanlig personbil. Det beror på hur man ser det, men ja. det är en Ferrari, den heter 488. Mm. Okay. Det är den som låter lite tråkigare än 458. Okej. Okay. Och sen du säger att du inte riktigt, du kontrollerar inte direkt om det fanns en skylt på framsidan eller inte när du körde. Men vi säger nu att om det hade funnits en skylt på bilen, kan den ha försvunnit på vägen på något sätt? Det är klart att rent teoretiskt så kan du ju både tappa skyltar, du kan bli av med skyltar. Det är ju inte någon omöjlighet. Du sa att den här färden var ganska uppmärksammad på sociala medier. Var det människor träffade människor på vägen som kände till att du körde med den här bilen och uppmärksammade det hela? Ja, det är en rolig grej. Jag stannar vid samma ställen i stort sett varje gång jag åker mellan Norrköping. Så det samlas lite människor. En del väntar och en del kommer dit. Mm. Och sen är det de som jobbar där. Så det är lite folksamlingar och alla är jätteglada och trevliga. Det är en rolig grej. Rörde det sig människor i nära anslutning till bilen vid några av de här stoppen? Ja, det är väldigt många som kommer fram och vill... Ja, men så vi fotar tillsammans och så. Sen går vi in och käkar. Och det är många som vill fota med bilen. Ja. Och det är ju jätteroligt. Hade du uppsikt över bilen hela tiden vid de här stoppen? Nej, jag är en slarver och jag parkerar säkert dåligt. Mm. Och jag ställer bilarna lite här och där och jag har inte uppsikt över dem. Jag fick säkert böter om det var det vi... Ja. Skulle det kunna vara så att någon har till exempel plockat av en skylt som en souvenir eller liknande? Skulle det kunna något sånt ha hänt? Rent teoretiskt så det är klart att det kan vara så. Har det hänt förut någon gång?
Ja, det har du gjort, men det är heller ingen liksom... Nej, ja. Det är ingenting du kan veta, men det är en möjlighet som jag förstår det. Jo, det är klart att det är en teoretisk möjlighet. Ja. Ja, jag tror inte jag har några fler frågor än så. Tack. Tack. Åklagaren något ytterligare? Nej, tack. Förhör till slut. Åklagaren frågor, varsågod. Ja, eftersom du vet vad du ska höra så tänkte jag att du bara kunde berätta om vad det var som föranledde det här ingripandet den aktuella dagen. Ja, jag har motorcykelpass. Kör mycket motorcykel, polismålad sådan. Och i det här tillfället så är jag in i stan och på väg ut på Norrmälarstrand. Och så på Norrmälarstrand så möter jag en röd sportbil. Och det första jag ser är att det är ingen registreringsskylt fram. Och när jag kommer närmare så ser jag även att föraren då sitter med en mobiltelefon i handen och pratar samtidigt han kör bil. Så då vänder jag runt och slår stopp på fordonet och pratar med föraren. Tack. Åklagaren frågar, varsågod. På vilket avstånd ser du det här att han håller mobiltelefonen i handen? Ja, det är tvärs över vägen så det är väl 10 meter och jag sitter på motorcykel, ser bra och sen så är det en cabriolet så att man ser väldigt bra in i bilen. Mm. Primecrime.se. Då har jag inga fler frågor. Nej, försvaret har ingen fråga i sig. Tack, jag har inga frågor. Du, det var det hela. Ja. Tack för din hjälp. Får försvaret för han som är åtalad säga en sak? Nej, du kan prata med dina...